Axholm, DJ Lars, mixtape nummer 5, Uppsala. Tyvärr för min del, mobbade barn. Jag har en tjejkompis som är som en syster. Vi har sex hela tiden, stå mest hela skiten. Texten är vriden med resten av eliten. Är vi mina sinnes fulla bruk, vi mina fulla sinnes bruk, full och sjuk. Sinnenas bruk är så vanligt fullt innan du sätter upp mot mig. Borde du akta din fit flop och du kommer vinna över mig. Samtidigt som Navigators blir hiphop, ska du stiga in i scenen innan dörren nu kvickt slås igen. Det här är inte min ut, kolla ryggen, där är ett blixtlås min vän. Ni rasar i mitt raseri och du trodde du fick något fan. Ställ dig snabbt mot väggen som om det var ett hiphop-kärn. Vem har du sett snäll på? Ring 1-2 för jag gett ett sår, för du släppte spår och du jätte på sig och vette då. Du läcker så, jag är lika bra som alla andra som är så här bra. Den tipsar för din brud och säga, nja, vi måste prata. Jag tycker inte det här fungerar och jag har tänkt länge på det här. Och jag tycker nog vi borde ta en paus, men vi kan ju vara kompisar. Visst, du kan ta den långa, äkta, braiga vägen. Medan jag själv kommer att ta fler genvägar än en faderskapstest. Du diggar spara brudar, manliga rappare är bra brudar. Medan DJ Large kommer fortsätta avgudas av gudar.